och 15 sekunder. Och då har vi de 12 ekipagen på väg upp mot stapelns vingar inför kvällens 10:e lagfinal och Bro stora pris. Det är dags för finalen av Åbo stora pris 2018 och ekipagen har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet. Snabb ut invändigt 1 kom Milton. Mitt i banan kommer nummer 4 Don och Am. Körning mellan nummer 1 kom Milton och utvändiga nummer 4 Don och Am. De kör bra om ledningen. I ryggen finns en bit ner nummer 2 Global Tenderness. Där går nu nummer 4 Don och Am ner som i rygg på ledan. Bakom nummer 1 kom Milton som kommer upp till 500 meter. Gör det på 1.08,6. Bra fart i finalen. Som första häst i andra spår har vi nummer 8 Ennio. Andra på utvändigt nummer 5 Iron Man Pellini. Där finns nummer 7 Letizia. Tredje invändigt 2 Global Tenderness. Följs av nummer 3 Rosa Parks. Längre ner i som 4 andra spår nummer 12 Lucky Babe. Där bakom finns nummer 6 Mooney. Invändigt 11 Lönsus Johannes. Laddar gör nummer 10 Alfa Hot Soup. Sist invändigt nummer 9 Moons Marina. Ledande nummer 1 kom Milton får trycka utvändigt av nummer 8 Ennio. Andra på utvändigt nummer 5 Iron Man Pellini. Tredje på invändigt för nummer 2 Global Tenderness. Rygg på ledan för 4 Don och Am. Vi är inne i slutsvängen. Leder gör allt jämnt nummer 1 kom Milton. Utvändigt massage av 8 Ennio. Nu vrids nummer 5 Iron Man Pellini på i spåren. Där bakom finns nummer 7 Letizia, bakom nummer 5 Iron Man Pellini. Men när vi svänger mot upploppet så är det ledning för nummer 1 kom Milton. Mitt i banan nummer 5 Iron Man Pellini. Långt ut försöker också här kommer nummer 6 Mooney, men det blir nummer 5 Iron Man Pellini.
resultatloppet 10 V3s andra avdelning Åbro. Stora prisfinal här segrar program nummer 5 Ironman Pelin och Henriette Larsen på segertiden 12,0. På andra plats nummer 4 Don och Gam, Kristoffer Eriksson och 3 nummer 6 Muni Christian Cracciolo, ordningsfölj mål 5-4-6. Ironman Pelini är uppfödd av Pelpak Axblog i Torekov. Det är Stalchip Pata, KB Båstad som äger. Peter Ondestein är tränare i Sulkyn. Henriette Larsen, vi hälsar Henriette hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 5 Ironman Pelini. Ja, vi har sett finalen i Åbo stora pris. Där blev det seger för Ironman Pelini, tränar Peter Untersteiner i sulkyn Henriette Larsen som tar sin andra kuskseger för kvällen. Och där har vi förevigat det bilden. Gratulerar. Tack så mycket. Var du inställd på att få någon styrning i det här om ni skulle kvala in många eller kom det som en överraskning? Nej, jag har faktiskt inte alls tänkt på det. Det var ju ägaren som kom och sa till mig innan att jag fick ett uppdrag och det var kul att få köra i finalen. Vad säger du om loppet, andra ytte? Ja, det var väl bra men det gick ju väldigt fort i början och tyckte inte vi dämpade så mycket. Men han kände stark och fin hela vägen och tänkte sista sväng att ja, det är gott om krafter kvar. Och det blev lätt med, eller? Ja, de kom ju bakifrån, men han höll undan ändå säkert. Två lopp samma dag och det var inga problem? Nej, ibland går det bra. Vad säger du om hästen i övrigt? Nej, men han kämpar på och gör bra lopp, får vinna ibland och ja, gjorde det bra idag. Så det är en fin, trevlig häst. Vad säger du om din kväll? Ja, den var också mycket bra. 3 styrningar och ja, 2 vinster, det får man vara helt nöjd med. Gratulerar. Tack. Hade vi ägare också? Här har vi ägare till Ironman Pelini. Gratulerar. Tack så hemskt mycket. Vad heter du? Gunnar. Och här? Helene. Ett uppdrag fick kusken. Ja, så fick det bli. Och det var inte fel. Vad kände du in på upploppet? Ja, man har alltid puls. Alltid puls. Sen har hästen aldrig startat på 1600 och det är alltid Peter som har kört den innan så att det var många nya upplevelser, 2 hit också. Så att är vi mycket, mycket glada. Vad säger du om vi börjar med försöket? Ja, jag tyckte han styrde på bra och gjorde en fin insats. Och finalen, bästa betyg? Ännu bättre. Vad säger du om kuskens insats? Mycket bra. Och Ironman Pelini i framtid, vad tror vi om den? Ja, nu ska vi först och främst säga att han är frisk och har klarat detta på ett bra sätt. Så får vi prata med Peter. Grattis till det. Tack så mycket. Då ska vi ta och hylla vinnaren av Åbo stora pris. Finalen, seger till Peter Untersteiners nummer 5 Ironman Pelini i sulkin Henriette Larsen. Applåder!